23.40, figuren visar öppningen till en tunnel. Måtten är angivna i decimeter då. Ange en andragradsfunktion som beskriver hur höjden i tunneln varierar. Jag har skrivit här. Den här då. Den allmänna formen för en andragradsfunktion. Ax upp till 2 plus bx plus c. Sen skulle jag leta efter tre punkterna, därför jag har 3. Så har jag 0 och 0. Jag har 3 obekanta, a, b och c. Här är det 20 och 25. Och här är det 40 och 0. Men c försvinner direkt som ni ser där. Så jag ska använda den här punkten. Som ni ser där. Och den här punkten. Då ska vi börja med 25 som är i. Är lika med. A multiplicerar med 20 och på till 2. Plus B multiplicerar med 20. Då har vi 25 är lika med 400A. Addar med 20B. Vi kan förenkla den med 5, men vi struntar i den än så länge. Det här är min ekvation 1. Och jag har också 40 och 0, så 0 är lika med A. Det vill säga 40 upphöjt till 2 plus 40 B. B multiplicerar med 40, så 40B blir det där. Om vi dividerar allt med denna 40, så har vi 0 är lika med 40A plus B. Eller B är lika med negativ 40A. Och då använder, och det här är min ekvation 2. Om vi använder ekvation 1 nu då, så har vi 25 är lika med 400 A plus 20 multiplicerar med 40 A. Så får vi 400 A minus 800 A 25 är lika med negativ 400 A. Negativ 400 A. Okej. Är lika med 25. Och dividerar vi menar det med 400. Ska det vara negativ. Negativ 400. Så har vi A är lika med 400 dividerat med 25 får vi 400. Dividerar med 25 så får vi 16. En sextondel. Negativ en sextondel. Sextondel. Och B har vi här nu. B är lika med negativ 40. Dividerar med negativ en sextondel. Så har vi 40 sextondelar. Om vi dividerar den med 8 kanske. 8 så har vi 5. Andra del. Eller 0,2,5. Och nu kan vi använda de som vi har. Y är lika med. A. Som är negativ en sextondel. X upp till 2. Plus B. Som är 5 halv. X. Om vi tar, det räcker med den egentligen. Vill ni använda negativ decimaler? Om ni vill använda decimaler så en dividerar med 16 så får vi 0,0625. Sorry, negativ 0,0625. X upp till 2 plus 2,5. X. Så ni kan
använda vilket som. Och er bok har också skrivit på annat sätt. Så y är lika med. Om vi tar en och 16 delar x som är gemensamt, så har vi x upphöjt till 2, negativ x upphöjt till 2, plus 40, vad blir det? Vad fick vi där? 40. 40 bara. Därför att vi har tagit bort också 40. Som är gemensam faktor. 40. Kan det vara sant? Om vi förlänger den med 8. Med 8. 8 gånger 5 är 40. Ja, oh, det är 40 då. Blir det. Så att för att göra lite bättre om ni vill. Så tar ni 40 först. Minus x upphöjt till 2. Men det är ingen betydelse egentligen om, även om ni skriver på det här sättet.